där står galgen svart mot en sol så röd. 25 minuter kvar innan solen blir gul hänger jag där död. 24 minuter kvar. Jag blev bjuden på biffstek, glass och punch. 23 minuter kvar. Det smakar fan när man ska hängas före lunch. 22 minuter kvar. Jag ringde borgmästaren, inget svar. 21 minuter kvar. Guvernören är bortrest ett par dagar. 20 minuter kvar. Konstapeln sa, skönt att se dig häng till sist. 19 minuter kvar. Det är marknadsnöje för en sann fascist. 18 minuter kvar. Jag ringde direktör, men kom ingen vart. 17 minuter kvar. Han sa slå en signal igenom en kvart. 16 minuter kvar. Advokaten är ledsen att försvaret sprack. 15 minuter kvar. Vilken tröst för mig att du är ledsen, tack. 14 minuter kvar. Här kommer prästen med sitt svammel. Åh, 13 minuter kvar. Han snackar om att brinna men jag fryser så. 12 minuter kvar. Jag ska dö för händen som maktens skull. 11 minuter kvar. Och de fordrar att jag ska vara ångerfull. 10 minuter kvar. I romaner får hjälten gå till slut. 9 minuter kvar. Jag ska dö för att lära mig veta hur. 8 minuter kvar. Jag ändrar galgen till pöbelns skrik. 7 minuter kvar. Vilken skön symbol för demokrati. 6 minuter kvar. Galgmannen kränger snaran på. Vad glor ni på? 4 minuter.